Kolla! Det är det jag säger. Det där är otäckt likt Kenneth. Nej. Det där är Kenneth! Telefonen fungerar inte. Där har du för ditt gränslösa övermod. Jag tror jag blir sämre. Försök att få hit en läkare från stan. Så, gå på då. Åh, så falsk hon är. Hej! Hej! Fan, vad kul! Har du det bra? Ja, fantastiskt. Vilket ställe. Fredag paradiset. Nej, ta på Jarinas intåg istället. Edgar, snäll. Känner du till det? Du! Alice i köksförklädd, kom och spela! Kom, sa jag! Edgar, snäll.